Hej och välkommen till dagens vlogg. Vi har precis kommit hem ifrån skogen och vi har varit ute en stund och lagt ut 4 nya burkar vart det. Det kommer en vlogg om det lite senare. Efter vi varit och lagt ut de 4 burkarna så tog vi en tur för att leta reda på en burk där vi tog oss upp för en banvall. Så det är vad ni kommer få se nu. Vi håller på att ta oss upp för en kulle här. Här har vi killen som samlar på pinnar. Många pinnar du har. Nu har vi tagit oss upp för branten. Och vi ska 62 meter häråt. För länge sedan så gick det tåg här hela vägen bort. Det finns ingen räls kvar, men man ser liksom att det har gått någonting här. Väldigt rakt genom berget. Senast den var aktiv var runt 1960-talet. Så det är en bra bit hit. Är ni med då? Klara, färdiga, gå! Då har vi kommit fram till nollan. Ledtråden är 2 meter upp på berget. Och jag tror det är det där berget jag tittar på. Om ni bara tittar på det berget så kan jag sätta upp 2 meter, får vi se. Utan. Ska jag sätta upp 2 meter? Ja. Nej, här uppe är den inte. 2 meter ner då. Jag får ta ner det. Det är lättare upp. 2 meter ner. Här är det ju. Den var där på berget. Den var på berget. Det kanske är berget som har gjort det där. Tar vi den där? Där. Det var allt för dagens vlogg. Tackar för att ni tittade. Prenumerera gärna på mina klipp på YouTube. Gå in och gilla mig på Facebook och Instagram. Samma namn där, JO-vloggen. Hej!